Det är lätt att lista saker till kontraktet utan att precisera vad man egentligen menar. Till exempel, vad menar var och en med högt i tak eller visa respekt? Diskutera och kom överens om vad ni i den här gruppen menar med det och skriv ner det i kontraktet. Idag använder många av oss datorer, plattor och mobiler som stöd när vi ska diskutera. Innan ni oreflekterat skriver in i kontraktet att till exempel mobilen ska läggas undan. Diskutera hur olika digitala verktyg kan hjälpa alternativt försvåra ert arbete i gruppen. Det är lätt att tro att alla vill samma sak och har samma mål som en själv. Så enkelt är det dock sällan. Diskutera därför vilka mål och ambitioner ni ska ha gemensamt i gruppen så att alla vet vad som förväntas av var och en. Alla medlemmar i en grupp har olika förutsättningar för att delta aktivt. Det kan handla om tillgänglig tid, att man till exempel har en familjesituation som gör att man är mindre flexibel rent tidsmässigt. Det kan även handla om särskilda behov, att man behöver anpassa arbetssättet utifrån hur man fungerar bäst. Och de här förutsättningarna kan även variera över tid, så var lyhörda för varandra. Efter att ha jobbat ihop ett tag är det inte helt ovanligt att man märker att olika personer har förstått kontraktet på olika sätt. Kontraktet ska därför ses som ett levande dokument och är bra att ta fram med jämna mellanrum för att stämma av om det fortfarande är relevant eller behöver revideras och tydliggöras.